Tjena alla lägen och välkomna till en ny kanal. Idag så ska vi köra en Q&A och idag sitter jag här själv. Det är lite märkligt, Gunnar, min assistent, är inte med idag. Men jag ska svara på era frågor i alla fall, så ska vi se vad ni har ställt för frågor. Första frågan här då: kan man ta en match på FIFA 20? Ja, det kan vi nog säkert göra. Jag tror vi hör av oss till er, eller ni kan skriva om ni vill köra. Vi kan inte säga det riktigt nu, men ja. Och jag skulle bara vilja inflika med att se gärna på den här förra videon här uppe. Den blev en riktig succé faktiskt. Just nu har den typ 9,3 tusen visningar. Den kommer nog kanske ha 10 tusen visningar när ni kollar på den här videon. Hoppas det. Vi går över till nästa fråga. Noah Andersson. Favoritfotbollsspelare? Min favoritfotbollsspelare är nog Zlatan, skulle jag nog säga. Och sen kanske det är Messi efter Zlatan. Men Zlatan är ju faktiskt legend, tycker jag. Eller han är legendar, som ni också gör. Okej, tredje frågan. Osten 07. Hur gammal är du? Det rimmade. Jag är 10 år. Jag har fyllt år det här året. Så 10 år och är född 2009 faktiskt. Eledal Hampus. Hur skulle ni beskriva den godaste mackan ni ätit? Ja du, jag har ätit många mackor i mitt liv. Men den godaste mackan, den... Jag tycker såna här toasts är goda. Som typ så smält ost på och så. Så de är väldigt läckra i alla fall. Men jag vet inte faktiskt den godaste mackan jag har ätit. Hur jag skulle beskriva den. Men ja, vi kör en till. Vad går ni i för klass? Jag går i 4:an. Och Gunnar går i 3:e ring. Så han kommer ta studenten här om 1 år. Så det är ju kul för honom faktiskt. Filip innebandy 18. Vad var det roligaste i Italien? Det var nog faktiskt när vi sprang upp för till den här liften. Och jag ska inte säga hur det gick där, men det var väldigt stressigt och lökigt. Men ja, ni kan se den videon här uppe i alla fall om ni inte har sett den. En av Italien-vloggarna. Charlie Melman, ska du inte göra lite merch? Jaha, det kanske jag skulle kunna göra, men ja, jag vet inte riktigt vad jag skulle göra för merch då, men ja, kanske det är en Imboss merch. Kommentera om du vill det. Ja, kommentera där. Ni kan rösta här om ni vill att jag ska göra en merch. Anton Rostock, vad är ditt favoritlag? Mitt favoritlag är AIK, som jag har på tröjan här också. Inga hatkommentarer, tack. Barcelona är också bra, tycker jag. Ludvig Kirkeby, vilket lag är bäst i Skandinavien? Ja, där svarar henne upp AIK också. Jag vet inte så många lag, alltså. Men ja, AIK är ju faktiskt fina. Ludvig Merin, vilket lag håller du på i Premier League? Jag håller på Chelsea där faktiskt. Jag vet inte varför, men de är bra ändå, tycker jag, va. Och Kapsi, har du tjej? Haha. Nej, det har jag faktiskt inte. Ovis 25. Vad använder ni för program när ni redigerar? Ja, Gunnar. Vi använder ju då iMovie faktiskt. Det är lite nubbigt så här egentligen. Men det gör jobbet ändå. Men vi kanske ska skaffa ett nytt nu när det har börjat gå rätt bra. Men just nu iMovie. Ja. Lindbom 9. Varför började ni med YouTube? Ja, det var väl, vi skulle egentligen lagt ut en video på Instagram, men den blev ju lite för lång. Och då så la vi ut den på YouTube, och vi hade funderat på också om vi skulle starta en YouTube-kanal. Så då la vi ut den videon på YouTube, och den kan ni också
se där uppe ju, med boss på rika kryssen. Sigrid Ragberg, om du var fast på en öde ö och fick ta med dig tre saker, vad skulle det vara? Ett PS4 kan ju vara bra att ha. Lite mat också, många pizzor och lite cola också. Ja, riktiga gaming-saker, men ja. Lindbom 9 igen. Vad är er favoritmat? Min favoritmat är nog hamburgare. Vad är din favoritmat, Gunnar? Jag skulle nog säga att det är pasta carbonara. Eller spaghetti carbonara faktiskt. Precis. Om du fick välja en superkraft, vad skulle det vara då? Det skulle nog vara att jag kunde flyga då faktiskt. Det skulle ju vara läckert faktiskt. Ronaldo eller Messi? Messi faktiskt. Pelé eller Maradona? Pelé faktiskt. Dante Hoberger. Mål med YouTube? Ja, det är väl få typ 50 000 subs eller 100 000. För när man, det är väl när man får 100 000 man får en sån där platta från YouTube och de gratulerar liksom. Så det skulle ju vara kul att få i alla fall. Loke 22, är din familj rik? Ja, jag vet inte, inte jätterika, men vi är inte direkt fattiga, så det är ganska normalt liksom. Det är inte så att vi har värsta lyxhuset direkt. Men ja, inte, ja, helt okej. Vem har bäst pärklack, skriver Hockeykungen 77. Ja, det där, alltså båda rätt dålig pärklack. Ja, men jag har ändå lyckats packa Ronaldo. Han har lite bättre, för han... Han har ju spelat mer FIFA och öppnat mer packs också. Ja. Men han har nog lite bättre packs. Det är lite oschysst att säga det, för jag har ju öppnat mycket mer packs. Men ja, jag har bäst. Ja. Ja. Movits Olofsson, min kompis där. Vad kollar du på för YouTubers? Jag kollar typ på Mapadax och så här många fotbolls-youtubers och några så här Fortnite-youtubers. Erkänna att det var en massa Fortnite-youtubers. Ja. Jo, typ Ninja kanske jag kollar på ibland sådär. Men ja, det är typ det jag kollar på. Är du populär i skolan? Vinner 33. Ja, lite kanske, men det är inte så att alla känner till mig. Alltså inte jätte. Men de flesta vi har väl hört talat om mig någon gång liksom. Det är inte så att det är mobbad direkt liksom. Nej. Det låter som att det är mobbad. Ja. Vilken video är du nöjdast med? Jag är nog nöjdast med Best of Immerboss 2018 faktiskt. Jag tycker den var en riktigt läcker video. Den kan ni se här. Och så en Fortnite-video som vi gjorde i julas. Ensam kvar mot tre vinner ändå. Den tycker jag också är läcker när jag kollar när jag själv spelar liksom. Så ja, den kan jag också se här uppe. Mycket kort nästan. Ja, men jag får väl också säga vilka videos jag tycker har varit bäst. För jag har ju redigerat alla videoserna liksom. Men jag tycker nog att det tredje avsnittet av Rookie Footraft var väldigt bra. Där vi gjorde en scenvändning. Och sen när vi körde Crossbar Challenge i Italien. Ja. Den var en riktig klassiker också. Den var bra också. Den var riktigt bra. Fortnite eller FIFA? Ja, jag vet inte riktigt. Jag spelar ju mer Fortnite, men det var på lite vad jag är sugen för. Ibland vill jag spela FIFA och ibland vill jag spela Fortnite. Så jag tycker båda är kul liksom. Vad är det bästa packet ni har fått? Vad är det för pack egentligen, Gunnar, tror du? Kanske var David Silva är bra ju. Kommer du ihåg David Silva? Ja, just det. Ja, det var, ja, det var faktiskt riktigt, det var faktiskt riktigt bra pack. Men det bästa packet vi har fått nu i någon video måste väl vara typ... Ja, det var ju... Jo, men det var inte så. Vi var 90 poäng. Tänk nu, vi har fått alla timmar och season spelare och så också. Nej, men jag vet inte. Jag har fått Ronaldo, jag har fått Bale 3 gånger. Det är mina bästa packs i alla fall. Går ni på fot? Boll. Ja, vi båda går på fotboll faktiskt. Jag har gjort en del fotbollsvideos ju. Så ja, det gör vi. Och vi båda spelar ju då i Täby fotbollsklubb. Så det är kul faktiskt. Ja, det är... Jag har varit med där ända sedan starten, sedan 2012. När klubben bildades.
Jag var nästan, eller jag var ju med typ i starten för mitt lag, mitt Täby. Då spelade jag på grusplan faktiskt. Aha. Det var väl kanske när jag var så 5 år eller något. Ja, typ. Så jag typ spelat så här. Har jag en bild från det? Ja, precis. Det är legendariskt. Min första träning. Men ja, det var väl allt för den här videon. Så jag hoppas att ni gillade den. Glöm inte att prenumerera. Om ni prenumererar, slå på notisklockan. Lämna en like, dela videon. Och lämna en liten fin kommentar där nere så jag ska läsa och likea. Så ses vi i nästa video. Så tja då!